Jag började med konst redan som väldigt liten. Jag har alltid gillat att måla. När jag gick i skolan så kunde man alltid hitta mig i typ pysselrummet. Så ensam med MP3 och här lurar och bara sitta och måla och så. Mitt namn är Aftab Soltani. Jag är 23 år gammal och jag är från Biskopsgården i Göteborg. Alltså jag fotar ju och målar. Jag gör ju båda delarna. Foto handlar väl mer om för mig att hitta bilder i vad som redan finns. Och lyfta det som kanske inte syns. Och lyfta det jag ser när jag ser världen. Medan konsten för mig mer handlar om att skapa bilder som inte existerar. Och göra om dem till något nytt från grunden. Jag gjorde loggan till Rätt inte våra kroppar. Och det blev ju en huge demonstration. Och vi kunde använda det här, du vet, för att göra banderoller. Jag skickade runt det till de som skulle organisera i Malmö i Stockholm. Och den loggan var väldigt viktig. Och jag blev kontaktad av Al Jazeera under tiden vi jobbade med den här demonstrationen. Om att hon hade sett den här loggan. Och så här, genom loggan blivit intresserad och velat veta mer om vår kampanj. Och det var liksom utifrån, det var där det började till att vi liksom gjorde internationella rubriker. Jag hade hijab innan och jag har alltid så här varit reflekterande av mig själv i min konst. Och av den anledningen så var det mycket hijabis också i min konst. För att på något sätt så handlade det också om att kunna definiera om sig själv, definiera om identitet. Alltså så här någonstans så här, få sätta fingret på den här hybrididentiteten vi har. Som uppstår liksom i den här diasporan. Där vi verkligen tillhör våra kulturer som vi har bakgrund ifrån. Eller liksom den svenska samhället och normen här. Alltså ibland kan jag vara så att jag sitter på spårvagnen och bara lyssnar på någon låt. Och bara, oh my god, den här bilden. Alltså jag får en bild och jag bara, den här bilden vill jag göra, den här bilden vill jag skapa. Jag kan gå ut och promenera och få inspiration från träden. Jag kan få inspiration från mina systrar, jag kan få inspiration från nyheter, jag kan få inspiration liksom från att dricka te. Alltså jag så här, jag tror att jag är väldigt så här, jag tänker hela tiden kreativt och jag är alltid så här bara, men det här kan bli en bild, det här kan bli en bild. Oh my god, det här och det här. Alltså jag gör ju örhängen också. Och det som får mig att känna mig så empowered senaste. Det är att så många har köpt mina örhängen. Och jag så ser folk ha på sig de örhängena som jag har gjort. Alltså det är en grej att folk så här sätter upp dina tavlor i ens hem. Och det är verkligen så här, wow. Alltså jag trodde aldrig jag skulle kunna få sån alltså så här känsla. Att, det är verkligen, alltså det är en speciell känsla liksom. Det är som att en del av dig är i folks hem liksom. Men att folk bär dina konstverk, det är verkligen så här, ja, det får mig att känna mig fett empowered.